larma. De är bara på priset hela tiden. Jag vill inte klä upp alla luktar galet sådär. Bara fortsätt så ja. Folk blir balans. Bara om vi ryck upp. Passera. Bra ja. Skitbra. Bra Kim! Flera. 2 poäng. Jättebra. Flera upp också. Alltså jag vet inte 100 vad som är bra och vad som är dåligt. Kim är i överläge så. Andas! Ja. När de andra ropar bra Kim, då är det nog bra. Är det bra. Men det är motor de tar tillbaka garden. Och armbågen pressar upp asyl upp i ditt med. Bra! Bra Kim! Kom igen! Nu börjar senare. Basen i hållet. Rygga åt sidan. Hur många är det som tävlar i den klassen då? Vet inte, men det var många i alla fall. Men om det redan är Kim igen? Ja, nu är det inte många kvar. Alla tävlat en gång var. In med dina armar. Kom in med andra oxen. Så trycker du på hans knä och får tillbaka din gas. Såja, där. Tryck på knäna precis. In där. Såja. Fortsätt. Såja, där har handgarden. Nej. Var rörlig. Vänd emot honom. In med din arm där. Ja. Bra. Tror du Kim? Det är klart det är Kim. Vad kameran var, herregud. Det blev helt